Så, vi har torsdag kväll, klockan är faktiskt 10:55 och det är dags för snacket med Krille. Christer Eriksson, hur mår du? Jo, det är bara bra, va? Ja. Ja, vi har ju suttit och pratat min legendariska Vegas-resa här, så att nu får vi koncentrera oss på V7 istället. Ja, det är väl sånt som kanske inte lämpar sig för inspelning helt och hållet. Nej, inte mycket. Det är barnförbjudet. Men det man kan säga är ju att du gjorde väl många grabbars dröm när du vann det stora priset tillsammans med dina kompisar. Så bjöd du iväg 7 polare till några glada dagar i Vegas. Ja, det var Ryder Cup i Vegas och mina 7 bättre vänner då. Och första priset var fullkomligt astronomiskt, var $1. Men det var inte det som var priset kanske? Nej, det var det inte. Alltså, det var som prestige. Så att jag hade till och med bokat extra flygbiljetter dagen efter på hemresan för att mitt lag skulle förlora. Var det så verkligen? Ja, jag skulle aldrig någonsin sitta bredvid Fredrik Wrang i 9 timmar och bli hånad på en flygresa. Det existerar inte. Du vet hur han kan vara, va? Ja, han är nog, han kan nog vinna den tävlingen. Ja, apropå, nu är vi ändå, det här är ju en speltidning, nu är vi inne på Fredan Brank. Du vet att man öppnade sydamerikanska mästerskapen i bridge för en vecka sedan. Vad gjorde han? Han vann sydamerikanska mästerskapen i bridge för en vecka sedan. Vilken kille alltså. Ja, när vi ändå är inne på en speltidning, det är ju Poker Magazine, ni behandlar ju alla former av spel. Ja, men vi skrev ju om det när de vann den här laggrejen i Monte Carlo. Ja, nu vann de ju den större, hans sponsor eller vad det kallas då. Ja. Han är ju lite latino och det här gick i Chile. Och enormt stor tävling. Alla världens bästa lag var där och de vann hela skiten. Vem spelar han med? Det är en kille från Barcelona. Halv spanjor, halvt argentinare eller någonting sånt där. Det var tvåmannalag den här gången? Alltså bara tvåmannalag. Han heter Ventin eller någonting. Jag har träffat honom. Vad roligt. Jag måste snacka med honom och be honom skriva ihop någonting om detta. Ja, absolut. Det är en jättestor tävling var det. Inte pengamässigt, men i bridgebranschen. Ja. Vad häftigt. Ja, det ska vi ta upp i tidningen. Vi är enormt goda vänner, va? Men att jag ska sitta 9 timmar på en flygresa med honom efter att ha förlorat. Och sudden death inte avgjorde den. Nej. Det var kryss. Ja, herregud. Ja, det är en härlig gubbe, Fredrik. Ja, det är det. Verkligen. Ja. Ska vi köra lite Östersundstrav alltså? Ja, precis. Ska vi nämna något kort om förra helgen, eller? Ja, det var väl ingen jättehöjdare, va? Det tycker jag inte. Det var lite snett ute ett tag här, men... Det är ju så som vi brukar säga. Ska vi vinna måste vi ha råd att förlora. Ja, alltså det är bättre att ha 3-3-3-7 än att ha 5-5-5-5, eller hur? Ja, så är det ju. Mm. Det kan få gärna få vara 1-1-1-1-1-1-1-7. Ja, exakt. Sen om man har 1 rätt på travet, då kanske man ska göra något annat. Alltså. Ja. Östersund här, det är största helg på hela året. Och en ruskigt svår V7-omgång. Det är, ja... Ja, det är väl årets svåraste skulle jag vilja säga. Jag har haft några tuffa, men den här vet jag fasen. Ja, jag gillar ju inte att säga så, men för då brukar det typ bli bara 30 000. Men den här är... Ja, jag har verkligen försökt här, men egentligen skulle jag vilja säga att vi skiter i det. Det är nästan så, men det gör vi ju inte. Nej, det gör vi inte. Den är hemskt svår. Långt upplopp, utslagsgivande, roliga lopp hoppas jag verkligen att det blir. Mm. Att de gasar lite också. Och framförallt några... Försök här är väldigt, väldigt bra. Mm. Jättebra kusar, kuskar, hästar och vad det nu kallas. Alltså, första loppet är ju superfint tycker jag. Det är väldigt... Ja, det tycker jag också. Oerhört stor favorit på Molle. Mm. Och visst, kapacitetmässigt. Men han gick ju 10,5 här på Färjestad. Men det är på dragracingbanan där nere. Mm. Daniel Rydén. Lite långt ut. Rätt snabb ut här. Men jag undrar hur Örjan resonerar. För jag tror att... Han kommer till ledning, Örjan. Och jag vet inte riktigt vad Berg har gett honom för körorder. Om man ska gasa hela vägen eller om man ska släppa ledningen och ge upp. Man vet ju aldrig med Örjan. Han är ju klurig, va? Ja. Men först här tycker jag trean är. Okay. Som är ute i samma lopp på Färjestad och gjorde det bra då. Och framförallt är det ju en ruskig kursförstärkning tycker jag. Mm, ja, det är klart. Det är han ju mot alla hela världen med. Ja, det är han just nu, just idag. Ja. Han är mot alla på hela jordklotet. Ja. Stickelt är det. Han har vunnit Champions League, va? Mm. Men det är han som vann VM i januari där är ju med också. Ja, precis. Om man ska säga Prida med Rikta. Ja, de gör upp om det här kan vi säga. Nej då.
Men tanken är väl då att Örjan ska ta emot Molle och att Björn får resan. Mm. Jag rankar den först. Jag har tagit 3-6-5. Mm. Nu är det ju ruskigt långt upplopp på den här banan, men jag tycker de är lite för dåliga där bak. Okej. Okay. Ja. Det är ju några fina hästar alltså. Ja, men inte... Ja, nej, inte, de räcker inte här. Ja, jag är tveksam till det. Skulle vara. Jag tror framförallt på trean. Det är ju bra, det är bra, för det är många som inte har med den, kan man ju säga. Nej, precis. Okej, då hoppas vi på en liten björngrej där då. Ja. Mm. Andra avdelningen här, klass 1-loppet, korta häcken. De kör ju resevarianten här också, elitloppsvarianten, 609 meter. Men jag kan inte säga att jag tycker det är en jättebra spik, men i brist på annat. Det är så hysteriskt svår omgång. Jag ska återkomma, jag hade faktiskt en spik i sista loppet. Mm. Men jag ska återkomma till det, varför jag inte vågade. Utan, jag får gå för Erik och Elit Sjöhammar här. Mm. Jag är rätt säker på att han tar längder på dem invändigt och svarar ut de här. Och han har bra statistik på V7 år. Han leder väl alla ligor, va, Erik? Och, ja, vi får hoppas att det bär runt om. Ja, men det är med viss tveksamhet, måste jag säga. Långresa, övernattning... Johansson stall känns så där, men bättre än vad det varit lite tidigare, men ändå. Ja, det är lite bättring. Ja, den jag är mest sugen på om det skulle bli lite tokkörning här, det är ju nian MT Guti. Ja, jag tänkte säga det. Ja, en riktig hårding. Det står i den fel spår där, tror jag. Ja. Mm. Jag får hoppas att de besinnar sig lite där utifrån. Den jag tänker mest på är väl 6 och 7, att det som gasar lite, men vi provar på den. Vi provar på Erik här. Trots att han är... Jag tycker ändå att han inte är så stor favorit som han, som jag trodde. Nej, ja, men nej. Det är bra. Vi ser ju det redan, att det är alla bästa är med. Och det är... Ja. Men vi hoppas på Erik där. Det är kul att det går lite bra för honom i år. Ja. Samma nästa lopp här. Nordisarna här. Ja. Alltså alla som vet hur jag spelar, det skulle jag skulle ju lätt kunna säga som så att det är klart att jag spikar Björn Goop från spår 1. Mm. Men jag tycker att man kan titta lite grann på klockorna här på Kalbo. Jag har sagt det många omgångar här att han kommer ju rekordsänka här med Björn. Jag tror att han går någonstans runt, ja, han gör ju 20 meter med Björn mot Kusenstjärna, så att runt 24,5. Strax över kanske. Och jag tror han leder. Men frågan är om det verkligen räcker den här gången. Att till och med Björn kan trolla in den där i mål. Jag är inte så säker på det. Nej. Den andra här, Krusen då. Han är... Ja, han har tjänat mer pengar. Men det är, man tittar lite igen på starten. Han har gjort 85 starter, Krusen, och tjänat miljoner. Ettan då, som han också äger och tränar, har gjort 27 starter och tjänar 700. Mm. Så visst, det är en bättre häst också. Men jag vågar inte spika den. Sträcken har fallit på trean, Nordsjö Douglas. Och det tycker jag är jättemärkligt. Det är ju bra. Jag väljer att plocka bort den, tänker jag säga. Men jag väljer att ranka ner den. Ja, du, istället för, hade den varit högre spelare så kanske du hade tagit bort den. Men nu tar du med den istället. Ja, den är inte med, men jag har många i det här loppet. Jag har 7 stycken. Jag har rankat 1, 8, 4. Mm. 15, 3, 12, 11 i det här loppet. Så har du 15, 3, 12, 11? Ja, jag har tagit med de här norska hästarna. Ja, jag tänkte att du inte skulle missa Friskus ännu där. Alltså. Nej. Jorma upp där och... Ja, norska hästar. Norska kalvor är bra, det vet vi. Vad bra, det är kul. Ja. Där kan du ju öka på värdet lite grann. Men det är ju rätt kul lopp faktiskt. Ja, vi hoppas på den. Mm. Klass 2-försöket här som är... Ja, det är så bra så det är löjligt för att vara uppe i Norrland. Det är fantastiskt bra klass 2-försök. Mm. Framförallt kommer ju Ålandshästen. Det är ju jättekul det här. Men ja, jag vet inte vad de käkar där nere. Han är ju den här Jeppas Maxi, va? Mm. Eller om han påbrås på sin pappa kanske. Ja. Historiens bästa travhäst. Ja, eller hur? Men ja, han får vara bra för att tugga ner dem där framme. Så som jag ser det, så jag hoppas att Nadal Broline tar ledningen här. Mm. Och att Erik kommer ner i rygg på ledan och får Jeppas Maxi i dödens. Och sen tror jag att Erik vinner från luckan. Mm. Från vinnarhålet. Mm.
Det är samma här, det är en jättechansning, men jag hittar inga bättre spikare i omgången. Jag väljer Leif här. Ja. Jag förstår det. Mm. Jag tror inte att Duff Olsson släpper ledningen till Leif. Jag är inte säker på det. Det är ju, ja. Vad händer om man gör det då? Ja, då tror jag Leif vinner. Om han släpper ledningen så vinner Leif. Ja, det tror jag. Och om han inte släpper ledningen så vinner han på luckan. Det låter ju bra. Ja. Om sen Jeppas Maxi då, som är sträckad i stort sett 3 gånger så mycket, plockar ner de här utvändigt, ja, då får han väl göra det då. Det har ju varit rätt mycket snack och vissa, det är ju rätt många som spikar Jeppas här alltså. Ja, det förstår jag lite grann, men ja, det blir ju lite grann som så att när de blir så hårt sträckade som den här är och kommer från den mindre stall, från den ålan och allting, ja men du måste ju gå emot den. Ja, det är klart. Ja. Om man spelar så som du gör. Ja, alltså, vinner den det här loppet också, ja då får man väl kanske omvärdera det där. Men ja, så bra tror jag inte den är. Jag hoppas inte det. Kommer den att stiga i värde? Kommer den öka procenten? Eller? Nej. Hade den kommit från stall Åke Svanstedt eller vad de här storstrena, nu är inte han hemma, men du vet vad jag menar, ja. Storstall, då hade han naturligtvis kanske hållit sina 50%, men den kommer att sjunka. Mm. Absolut. Okej, härlig spik, Leif. Ja. Kul namn också. Ja. Ja, lärlingarna ska ut, storlopp igen. Mm. Det är bland andra helgen i rad, va? Ja. Stor favorit i sexan här, Joy Rib med Daniel Wärdesten. Mm. Jag vet inte riktigt hur han har tänkt så här, men enligt Svante Båt går han bäst på rulle. Men det innebär att han ska släppa ledningen. Men det tror inte jag han gör. Jag tror han kommer köra för ledningen här. Okay. I och med att det inte finns några kanoner. Men för mig är han osynad. Jag vet inte riktigt hur pass bra den där är. Och jag tycker man måste gardera den. Hade jag haft råd hade jag tagit i stort sett hela högen. Mm. Men det har vi inte. Nej. Men det blir gäng. Jag har försökt här då. 6, 2, 1, 14 och 10 har jag tagit med. 6, 2, 1, 14 och 10. Bibopla där kan jag tänka. Ja, det är klart. Ja, bra kurs. Han är duktig den här finnen. Antivitterlägen. Han är jätteduktig. Så att, det är inte omöjligt. Men det är inte lätt att runda de här. Men jag hade gärna haft med många. Framförallt de som får smygare på innerspåret, de brukar kunna vinna de här lopperna, men jag vet inte vilka det blir. Ja, men fyran, åttan, ja. Mm. Du får bygga på, men vi har inte råd. Nej, vi kör 5 hästar där, det är också bra. Ja. Så har vi nästa lopp här, brons. Lång distans, 2609 meter. Colliano Boko här, Jorma har inte lyckats lotsa in den här 2 gånger här. Jag har ju spikat den båda gångerna. Jag vet inte, sist tyckte jag faktiskt att han körde bort den. Mm. Det var hans egna fel. Han borde fortsatt ut i tredje spår. Då hade han vunnit i loppet. Jag är nästan säker på det. Tillman då? Ja, om inte Jorma klarar, då klarar väl inte Jennifer det heller. Jag får ge upp den där hösten, även fast jag tycker det är kanonbra när det funkar. Mm. Den på Solvalla var den klar i kurvan. Då vann ju ettan där, Svante Båts häst med Erik. Men jag tror att Colliano Boko hade tagit ner det. Men säg så här då, bara en fråga. Liksom, vi säger att Jorma har ett visst körsätt och är ju en bättre kusk än vad Jennifer Tillman är. Ja. Men att kanske Jennifer Tillman har ett sätt som passar hästen bättre. Kan det vara så? Tveksam på den där hästen. Jag tror att den där hästen måste gå hela vägen. Okay. Den verkar aldrig bli trött. Utan den ska nog, han gjorde ju helt rätt. Han gav sig iväg i tredje spår på Solvalla. Men han tog upp den i kurvan och ville söka en rygg. Och då stötte han väl upp i vagnen, tror jag. Just det. Hade han fortsatt där i tredje spår så tror jag han hade vunnit. Mm. Han har i alla fall haft en bättre chans att vinna. Det är ingen snack. Ja. Men det är några fina hästar med här. Ja, det är det verkligen. Ja. Framförallt är det kul att vitas på 2 hästar. Mm. Jag undrar hur han har tänkt sig det här loppet. Jag tror att de får svårt att svara ut 4, mind your face. Mm. Jag rankar den först, jag tror inte att ledningen. Okej. Okay. Ja, jag har 4, 1, 3, 11 har jag med. Mm. 12:an får du göra precis hur du vill med. Den har vi inte råd med, men sätt ett frågetecken på den. 12:an, ja. Den här Vasqueiras har vi haft med några gånger och pratat om en del. Ja, men den verkar tappa formen. Ja, den var bra vinter. Mm, i och för sig är etta högst upp i raden, så att... Han behöver ett bra resultat här. Mm. Men, nej. Ja, vi nöjer oss med de 4. Det känns ganska fint. Ja, så. Jag sätter 12:an inom parentes för den som har lite till. Ja.
Storloppet här som alltså, är, ja, det är ju elitloppsklass på det här. Det är ett fantastiskt lopp de har fått ihop där uppe. Det är jättekul. Kul att det avslutar omgången också. Ja, framförallt. Och här tänker jag ju då spika Amare Boko. Mm. Hade Hans R. Strömberg kört On Track Piraten, då hade Amare Boko fått vara i fredag fram i ledningen. Men nu är det ju då Jorma som kör, så att det blir ju full gas framåt. Mm. Det kan ju kosta hur mycket som helst. Amare Boko sträcker på 7% och det är helt galet. Mm. Varför ska inte han kunna leda runt om precis som någon annan? Mm. Det är ju sällan man ser ett sånt här storlopp där det är så jämnt fördelat på sträckan. Nej, det är jättesällan. Alltså favoriten Digital Link har 23%. Vad är det frågan om? Det finns ingen som går över det alltså. Nej. Kommer den att öka Digital Link tror du? Att få lite mer procent? Nej, det tror jag inte. Absolut inte. Så du tror du inte ens att den kommer vara favorit? Digital? Ja, 17. Det blir nog 2020. Jag vet inte om Robin Berg, det räcker med att Robin Berg kommer ut med en positiv intervju här i massmedia imorgon. Mm. Så blir ju Nahar uppåt en 2020 någonstans med digitalen. Han är ju ofta optimist, eller hur? Ja, men Robin Berg, jag tycker han är, alltså när han har påställt och klar, han är ju lätt att läsa mellan raderna. Mm. Jag tyckte det rätt bra inför elitloppet, men jag vet inte varför han flög riktigt. Mm. Däremot, jag tror mer på den andra den här gången. Jag tror han kan leda runt om Amare Boko. Okay. Om Jorma skulle besinna för lite. Men alla som har sett honom vet ju hur han resonerar. Han är gasfull gas framåt. Men jag har försökt mig på med en rank här. Alltså 2, 3, 5. Mm. 9, 7, 10. Okej. Okay. Mm. Kul att ha 6 rätt inför sista avdelningen. Både ett topplopp och känns att vinna stora pengar. Va? Absolut. Och sen apropå 10 här, Musikface. Jag läste på nätet här på Trav 365 en intervju eller ett citat här från Adrian Colgjini. Mm. Och jag har ju pratat om det här många gånger. Jag tycker att det är brist på respekt av Lutte Colgjini att sätta upp sonen Adrian, vad är han, 20-21 år i ett sånt här stort lopp. Mm. I Adrians fall så sa han i intervjun att han kallade oss som då sågar honom för icke pålästa eller icke kunniga. Jag minns inte riktigt vad han sa, men för min del är det så här. Jag hade hellre köpt 2 20-åriga fotbollsstjärnor än en Zlatan 34 år. Mm. Alla dagar i veckan. Mm. För de är mycket, mycket bättre. Ja. Ja. Men inom travet funkar inte riktigt så, tycker jag. Nej, du kan ju hålla på lite längre också. Ja, så du måste börja längst ner. Mm. De här sönerna till stjärntränare, de får alltså gå upp i elitdivisionen i stort sett från start. Mm. Och är han inte så pass... Nej, han är inte tillräckligt duktig alltså. Nej, det är han inte. Och det, jag läser det är inte pappan heller för den delen, även om han är helt underbar. Ja, du måste lägga till det att du gillar honom mycket. Men ja, absolut. Men han blandar ju lite grann kanske. Mm. Men inom bollsporter till exempel så föredrar, åtminstone som jag resonerar, så om vi nu ska återge till fotbollen igen då, Zlatan är 34 år, jag säger sälja. Mm. Och köp 2 20-åringar istället. Mm. Men så här då, säg till exempel, jag tror att jag läste någonstans att Ludde skulle vara på någon bröllop eller någonting. Ja, jag vet, absolut. Men det är 750 000 i första pris. Menar du då att Ludde istället ska försöka få in en annan kusk? En catch driver? Ja, det är klart han ska. Mm. Alla dagar i veckan. Och det är inga problem att hitta en till det loppet då? Nej, jag vet inte vem som kan vara ledig. Jag har inte sett... Robban är avstängd, va? Ja. Untersteiner kanske? Nej, han är ju ingen sån driver, men... Ja, Johan är ju en jättetalang. Johan har ju ändå fått gå den långa vägen, tycker jag. Mm. Hos Roger Wahlman. Men... Jag har svårt att resonera. Svårt att förstå Adrians resonemang där. För det är, alltså, de flesta toppkuskarna är ju med ändå i loppet, om man säger så. Jo, men visst finns det väl andra. Jag tänkte inte så långt. Jag menar rent allmänt sett. Jag förstår vad du menar. Ja. Ja. Okej, okay. Vi ska se om... det vore ju kul för Adrian om man kunde övervisa det. För du har ju med den. Ja, jag har med den. Ja. Apropå när jag tittar, det finns ju en rätt hyfsad kurs. Vad heter han? Eller Björn Goop? Eller vad heter han? Han är ju ledig. Nej, men han kör väl Oasis B?
Jo, men jag är helt övertygad om hade han fått en fråga då och köra tian, exakt, då hade han fått allt den istället. Jo, så är det ju. Om det inte är någon särskild relation där. Nej. Ja. Hur de nu resonerar. Ja. Okej, okej. Ja, nej, men det är alltid kul att vädra lite grejer vid sidan om själva springet. Ja. Jag ska inte sticka ut hakan, men jag tror det blir mycket pengar den här gången. Du tror det? Svår, ja, det tror jag. Svår omgång. Ja, då hoppas vi på det. Och det är ju, ja, intressanta spikar som vanligt. Vi hoppas att det sitter bättre än förra veckan. Och... Ja, förra veckan, ja. Ja, men det är bra, ja. Kille. Vill du göra så då? Mm, vi hörs sen. Hej.